Du får liksom kanske sett lite mer av hans liv. Du får liksom ett inblick i hans historia. Denne blyanttegningen, det gör det också lite mer närmare på en eller annan måte. När mörkret lagt sig över Oslo denna kalla novemberdag öppnar utställningen för nyfikna på Galleri Briskeby. The Cat Named Joe. The Cat Named Joe. Cat Named Joe är min favorit. Jag syns den katten är väldigt fin då. Det är ju Bamsen. Men jag är väldigt glad i katten också då. Ja, hur kommer det sig att katten Joe är så populär? En tyngdlös och svävande katt utan ögon, med långa slanka ben och en krokig svans. Resonance of Shadows kallar han sin nya utställning, eller skuggornas efterklang. Kanske är det så att Einar vill berätta om en ungdomlig tid som gått förlorad i en allt för rask resa in i vuxenvärlden. Bildet med Bamsen är något som jag likte. Det är ett bild som forteller att man har fint men samtidigt trist i samma ögonblick. På utställningen ser vi teckningar, linotryck och The Hermit i olja. Hans tidigare färgsprakande akrylmålningar har nu utvecklats mot en ny svartvit dimension med invånare. Där alla verkar ha fått en uppgift, mer eller mindre frivilligt. Som i Twisted till exempel. Vem är det som står bakom trädet där borta? Och figuren i mitten, varför står den bara och ser på? Eller har den vänt ryggen till? Ja, Twisted är lekfull, men den får mig också att tänka på ett utanförskap. I The Builders 04 ser vi ett svävande samhälle och 4 invånare. Eller finns det fler? För om man ligger på rygg och pekar uppåt, ja, då måste det väl finnas något mer här i livet än bara det vi ser. Och så har vi en av mina favoriter, The Builders 03. En till synes vertikal labyrint. Med en lustig liten figur med lång arm som vågar visa upp sin boll. Kanske som ett tecken på att samspel och gemenskap är en del av livets labyrint.